Det har varit, det var från RS va? Ja, RS hade ju överklagat beslutet till förvaltningsrätten. Så ska du föredra lite att vi går till saken. Men här, hur ska jag göra nu då som jag vill yttra mig här? Vad sa du? Jag vill ju yttra mig här. Yttra på vilket? På den här... Paragraf 35. Det som har varit, som besluten har togs, eller? Nej, paragraf 35. 35 på den här... Och jag vet inte om jag skulle gjort det på 34 eller nu på 35. Jag vet bara att vi har något att säga. Du yttrade till förvaltningsrättens... anmälning till förvaltningsrätten är dess... Ja, det här med anmälan och det här med Lakeside. Ja. Ja. Kan jag köpa vittnesmål? Yttra mig för det. Så, men Vänsterpartiet kommer med egen yttrande när det gäller paragraf 35. Det kan ni skicka till, om du inte har med dig nu yttrande skriftligt så. Men kan jag inte ta det muntligt här nu då, bara vad vi tycker och så att ni tar med det i protokollet? Kan man göra det? Ja, ni kan göra det. Varsågod. 35. Då vill jag bara, när jag tittar på den här yttrandet till förvaltningsrätten angående laglighetsprövning av flytt av Lakeside, så skriver förvaltningens synpunkter här att överklagandet avslås. Vid tidpunkten för överklagandet fanns inte något sådant beslut gällande flytt av ungdomsverksamheten Lakeside som får överklagas enligt kommunallagen. Men har man inte gått händelserna i förväg då om man har beslut, alltså att man flyttar verksamheten innan det ens finns ett beslut? Vänsterpartiet, jag vet inte om det går längre, men vi vill i alla fall backa beslutet och att man tar en ordentlig dialog med ungdomarna innan det sker någonting med Lakeside. Och som ungdomarna uttryckte på dialogmötet på Lakeside 23/3/15 så sa de att se inte bara till kostnaden, tänk hur vi kan göra för att kanske bekosta och få in pengar istället för att se till vad som inte kan göras. Och sen var det så att många ungdomar var väldigt förvirrade efter mötet och ställde sig upp och undrade vad det var som hände. De kände sig inte klokare efter det här dialogmötet. De var väldigt oroliga och undrade vad det är som händer nu. Har man lyssnat på oss? Kommer vi att få vara kvar eller ska det läggas ner? Och om det är så att beslutet kommer att kvarstå att man ska flytta Lakeside, så tycker vi i Vänsterpartiet att man har ännu en gång gått över huvudet på ungdomarna och inte lyssnat på vad de tycker och hur då har de fortfarande inte fått något inflytande i frågan. Så vi tycker att man kan skjuta upp flytten tills vidare. Ja, men alltså jag vet inte, nu har det varit om beslutet om, eller om var det mot, hade vi om yttrande för vad? Ja, först är det Mattias Bernhardsson det här och sen att hur förvaltningen har svarat, eller nämnden har svarat, förvaltningens synpunkter. Då står det helt och klart här att förvaltningen kan inte överklaga eller nämnden eftersom det fanns inget beslut gällande flytten under den tidpunkten. Ja, men det här är yttrande från förvaltningen ska gå till den överklagande. Det är inget som det är yttrande från förvaltningen är det här. Nej, men det här är att man överklagar Mattias Bernhardssons. Ja, men det här som förslaget som ligger här på bordet, det är ju på vad förvaltningen har yttrat sig om det. Det är ju men då kanske jag skulle ha tagit det här på punkt 34 då, inte vet jag. Men nu har jag fått säga lite. Jag är färsk på det här. Var det Kristoffer sen kan du? Stänga av. Så, du måste stänga av. Det du tog upp nu hör hemma på paragraf 34. Alltså. Bara för just nu är det ett yttrande då till förvaltningsrätten. Så det andra beträffande det du nu tar upp
Det beslutar vi under 34. Jaha, så att, ja, det var det jag misstänkte, att ni redan tog det beslutet där. Men gör som så i sådana fall, lägg en reservation eller ett särskilt yttrande där i 34 då. Ja, Fast beslutet har tagit frågar vi nämnden om de... Det är okej då. Ja. Vi kan ta Vänsterpartiets yttrande om... Lägger sin egen yttrande till paragraf 34. Ja. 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 Maria, Får jag bara inflika? Jag skulle jättegärna vilja att du inkommer med den skriftligen. okej. Det är så lätt att återge fel. Ja. Ja. Hur lång tid har jag på mig att göra det? Ja, till justeringen som är 8 april. Okej. Ja, jag fick ordet för att förtydliga det här så att vi förstår. Det är ju ganska komplicerat, de här två ärendena som hänger ihop. Och det var ju så, anledningen till att vi yrkade och hänvisade till att beslutet inte fanns, det var ju det här som hände med budgeten. Eftersom beslutet om flytt av Lakeside var en av budgetåtgärderna och budgeten inte tyvärr fick ett korrekt beslut taget kring den i december, så fanns ju inte heller Lakeside-beslutet. Och det var ju därför vi lyfte budgeten på punkten innan nu på paragraf 34. Och hanterade återigen Lakeside-frågan i budget. Så att det är ju därför det enda svaret vi kan ge till förvaltningsrätten är ju att nej, tyvärr så ser vi ju själva när vi granskade våra egna protokoll att budgetbeslutet inte fanns. På grund av ett formfel egentligen. För vi har alla levt i tron om att budgeten var beslutad och det är därför den är tryckt. Ja. Men det var när vi gick tillbaka och granskade så går det ju inte rent laglighetsmässigt att härleda beslutet. Så, ja. Var Kristoffer först, sen Kristoffer. Ja, min fråga var en halvvåningsfråga. Nej, jag tänkte föregående punkt 34, den skulle ju justeras omedelbart så att då kan vi inte vänta på justeringen som ska vara om 2 veckor om Vänsterpartiet ska lämna in ett särskilt yttrande. Det måste ske ganska direkt. Det var ju helt sant alltså, men det är därför frågar vi om det skulle vara okej att ha den i alla fall deras yttrande. Det kan vi ta. Ja, men de får lämna in det även fast det är justerat. De får göra det. Det är bara en yttrande. Är det lagligt Ja, korrekt? Det var mest vi det som kan det. Är det något? Ja, alltså det ska inte vara några problem egentligen för att hela dokumentet som sådan ska ju vara färdigjusterat den 8. Att den här blir justerad omedelbart det är mer av tekniska skäl för att det ska vidare någon annanstans. Men sen kan vi alltid begära komplettering för det. Så det är inga problem sådär. Christ. Jag yrkar bifall till förvaltningens förslag till beslut. Ja. Ordförande, Ja, René. jag måste passa på att fråga när det gäller det här yttrandet som Kim tar upp här från Vänsterpartiet. Om tidpunkten för överklagan fanns inte något sådant beslut gällande flytt av ungdomsverksamheten. Vi fick ju en föredragning här och processplanen, då står det att Lakeside stänger 9 mars. Kan juristerna svara så här ändå? Det verkar väl lite genomskinligt. Man måste hitta något annat sätt att kunna tillbakavisa skrivelsen som sådan. Eller är det här verkligen så bra gjort? Det var min fråga. Ska jag svara? Ja. Ja. Vi har ju berett frågan med kommunens chefsjurist som menar att det här är det enda sättet vi kan svara på det. Eftersom beslutet inte går att härleda, budgetbeslutet, så fanns det ju faktiskt heller inget beslut att överklaga. Det blir ju lite ett moment 22. Men tyvärr blir det enda svaret vi kan ge. Och det som händer nu är att nu har vi ett nytt beslut i och med förra paragrafen. Ja, nu har vi faktiskt Kristoffer. Ja, precis. Nu har vi ett beslut. Så nu när vi tar det här beslutet, då har vi tagit ett beslut. Och då blir det ju, alltså, då blir det ju en vända till. Och då finns det ett beslut, så då kan det ju inte gå på den paragrafen att man ska avslå på grund av att det inte fanns något beslut. Det överklagat. Nu fanns det inget beslut.
Vi har tagit beslut på mål och budget definierat ett ögonblick, men nu det vi paragrafen är vi på yttrande. Det är yttrande till förvaltningsrätten angående lagställd prövning av avskriften. Det ska vara förvaltningen ska lämna in för yttrande till det. Men den andra budgeten, besluten om flytt av Lakeside, det har vi tagit till paragraf 34 som bland annat ingick det förtydligat Lakeside som man ser att det var otydligt tidigare. Christian först. Jag vill inte förlänga debatten, utan det är ju ett yttrande vi nu avlägger. Och jag yrkar bifall återigen till förslaget från förvaltningens sida. Så egentligen det vi vill göra är att vi egentligen inte vill ha det här utrett av förvaltningsdomstol. Är det som yttrandet egentligen går ut på? Nej, alltså eftersom det han har överklagat är ju att beslutet inte skulle ha kommit till på ett korrekt sätt i laga ordning som han uttrycker i sin överklagan. Och eftersom vi återigen bara kan svara att tyvärr finns det ju inget beslut eftersom det inte togs korrekt i december. Då faller ju överklagan. Vi kan liksom inte ta någon annan hänsyn egentligen, utan vi kan bara backa och säga att tyvärr fanns inget beslut. Nu finns ju ett beslut, och det har vi också skrivit i yttrandet, att nämnden har för avsikt att fatta ett nytt beslut om budget den 25 mars. Och då vinner ju det laga kraft, och då blir det ju möjligt att överklaga det beslutet om man vill, men då blir det ju på en annan grund förmodligen, för nu finns ju ett beslut som har kommit till korrekt. Klokare. Ja, men då Rene. Ja, det var den där konklusionen, analysen, den stämmer ju som du säger där. Att vi kan ju hamna i en situation där vi i så fall måste ge våra jurister ett uppdrag att formulera sig på ett annat sätt och besvara punkterna istället för att bara hänvisa till ett beslut som inte är taget. Och det är den 22 april som vi kommer träffas nästa gång, men jag skulle vilja veta då om förvaltningen har tittat på överklagan i de andra delarna, utan har man bara funnit den här formalia felet och därför så har man inte analyserat hanteringen i övrigt. I och med att vi har ju hört nu också en redovisning att förvaltningen säger själv att man har gjort en del fel i hanteringen, och då kan man ju få bakläxa. Så att jag tycker att det är viktigt att det här ändå... Skillnaden att göra fel, det var inte fel, det var inte tydligt. Jag vill bara säga det så att jag kan nog svara på det här. Ja, ordförande. Det här är alltså ingen domstol, Renen, utan det här är ett yttrande vi lägger till förvaltningsrätten. Ingenting annat. Ja, men det är nog ingen idé att vi förlänger debatten, så går vi till beslut. Ja. Då har vi bara ett förslag till beslut på att Kultur- och fritidsnämnden antar Kultur- och fritidsförvaltningen yttrande som sitt eget och överlämnar till förvaltningsrätten. Är det mötesmening? Ja. Då godkänner vi det. Och paragrafen omedelbart justeras. Ja. Så.